I ett universum långt, långt borta, i en annan dimension, pågår i denna stund en fest som vilken varelse som helst skulle kunna somna på. Starfish farted us. Who that is? Look, it's party weather. Jag tänkte på galet och initiera sig, så måste vara bort till en familj. Where are you going, party waiter? I have other parties to say. Våga spel hos närmaste party waiter. Våga.